Hej, jag heter Sara Granberg. Jag är forskare vid Örebro universitet och vid Audiologiskt forskningscentrum i Örebro, eller på Universitetssjukhuset i Örebro. Jag ska ha en liten kort föreläsning här som handlar om arbetsliv när man lever med hörselnedsättning och speciellt hur man ska tänka omkring att få ett hållbart arbetsliv. Det finns lite forskning, eller det finns forskning omkring hörselskada eller hörselnedsättning i arbetslivet, men inte jättemycket. Det har nog faktiskt inte publicerats mer än omkring ett 60-tal under en 15-20 års period. Och i förhållande till annan typ av forskning inom det hörselvetenskapliga området så är det ganska lite. Men vi vet några saker. Till exempel så har man både i internationella studier och i nationella studier kunnat visa att personer med hörselnedsättning, i alla fall som grupp, är en ganska utsatt grupp i arbetslivet. Och med det menar jag att det finns en överrepresentation i sjukskrivningsstatistiken hos den här gruppen jämfört med befolkningen i övrigt. Och det ser vi både i Sverige och det ser vi också i andra länder. Man har också sett att man ofta sjukskrivs till följd av stressrelaterade problem, såsom till exempel utmattning och trötthet. Och det är också bekräftat både i Sverige och internationellt. Dessutom så tenderar de här sjukskrivningsperioderna att vara längre, alltså man blir långtidssjukskriven i högre utsträckning än befolkningen i övrigt. Man har också sett att man oftare får förtidspensionering, alltså att man går i pension i förtid jämfört med befolkningen i övrigt. Och det här är också både nationellt och internationellt belagt. I USA har man också sett att löneutvecklingen är sämre än befolkningen i övrigt när man har hörselnedsättning. Någon sån studie har vi inte sett i Sverige. Det finns ju också en hel del forskning om hur man kan hantera arbetslivet när man har hörselnedsättning. Någonting som man har sett i ganska många studier, framförallt utomlands, i både USA och Europa och i Norge har man gjort en del studier på hur man hanterar arbetslivet. Och det man har sett är att många som har hörselnedsättning använder sig av det som vi kallar för kompissystem. Det vill säga att man har någon allierad på arbetsplatsen som hjälper till att ta anteckningar vid möten, som kan säkerställa att man får rätt information och som man generellt kan fråga om saker om man behöver det. Man har också sett i en hel del forskningsstudier att när man har hörselnedsättning att man använder sig av det vi kallar för förebyggande kommunikationsstrategier för att klara arbetslivet. Det innebär egentligen att innan en svår kommunikationssituation ska uppstå så vidtar man en massa åtgärder för att det ska underlätta. Det kan till exempel handla om att man säkerställer att det finns bra ljusförhållanden när man har möten. Eller att man redan på förhand listar ut vart man ska placera sig för att man ska höra och uppfatta på bästa sätt. Framförallt i internationella studier har man också sett att teknikanvändande är en viktig faktor eller en viktig strategi för att hantera arbetslivet. Och det vi framförallt ser det är ju att man använder hörapparater, cochleaimplantat men också så kallade arbetshjälpmedel som ofta är kompatibla med tekniken. Det kan handla om förstärkare till telefonen men det kan också handla om till exempel konferenssystem för att öka förmågan att höra när man sitter i möten. Annan forskning har poängterat att att personer med hörselnedsättning ofta använder det vi kallar för kommunikationsstrategier i stunden. Det är ju alltså strategier för att hantera ett problem som uppkommer till följd av att man inte kan uppfatta vad som sägs. Det kan till exempel handla om att man är väldigt aktiv och säger ifrån att jag hör inte, kan du ta bort handen ifrån munnen och så vidare. Den typen av strategier använder sig också väldigt många med hörselnedsättning av i arbetslivet. Någonting som man har lyft upp särskilt de senaste åren, det är det här acceptans och erkännande av den egna hörselsituationen.
Svindal här till exempel, som jag har angivit i referenslistan. Hon är norska och hon har genomfört bland annat en studie i Norge där hon har intervjuat arbetsgivare som då har personer som har hörselnedsättning bland sina arbetstagare och konstaterat att ett stort problem som arbetsgivarna såg, det var att de faktiskt inte visste om att arbetstagarna hade en hörselnedsättning. Man har alltså inte talat om det. Och man ser också i forskning att när man inte har accepterat att man har en hörselnedsättning och heller kanske inte identifierat vilka behov man har som person med hörselnedsättning, så är det ett problem i arbetslivet, och därmed alltså ett sätt att hantera arbetslivet, det är alltså att acceptera och erkänna den egna situationen. Svindal, som jag pratade om nyss här, hon har också undersökt det här med arbetssituation och arbetsuppgifter och konstaterat att en ökad flexibilitet i både arbetssituation och arbetsuppgifter är ett viktigt sätt för att man ska kunna hantera arbetssituationen. Trots allt det här som jag beskriver nu om problem som man har i arbetslivet och problem med sjukskrivningstal och förtidspensioneringen och så vidare, så är det ju väldigt många med hörselnedsättning som klarar av arbetslivet. Och då kan man ju undra, hur kommer det sig? Vad är det som gör att så många faktiskt inte blir sjukskrivna eller inte går i pension i förtid? Den här frågan har varit föremål för ett ganska stort forskningsprojekt som vi har bedrivit vid Örebro universitet och vid Audiologiskt forskningscentrum, som handlar om friskfaktorer i arbetslivet när man har en hörselnedsättning. Den största studien vi har gjort en rad olika studier, men den största studien vi har gjort, det är en enkätstudie där vi har fokuserat på friskfaktorer i arbetslivet. Och den här enkätstudien är gjorda på patienter som är inom hörselvården i Örebro län. Och för att få vara med i den här studien så behöver man ha någon grad av hörselnedsättning. Man behövde vara i yrkesverksam ålder, det vill säga mellan 18 och 67 år. Man behöver vara yrkesverksam eller sjukskriven ifrån ett lönearbete. Vi var ganska nöjda med svarsfrekvensen, för det var faktiskt 470 som svarade på enkäten, och det är ganska mycket om man utgår ifrån att det här är en patientgrupp inom hörselvården. Vi har också jämn könsfördelning. Faktum är att hade vi haft 13 mer män så hade vi haft exakt könsfördelning i den här studien. Och det vill jag betona är extremt ovanligt, därför att man vet ifrån många studier tidigare inom vårt område, också inom andra områden, att kvinnor tenderar att svara på enkäter i mycket högre utsträckning än män. Vi har sett att i det här materialet så är det ungefär 60 personer som anger att man är eller har varit sjukskriven till följd av hörselrelaterad ohälsa. Det vill säga att man själv bedömer att det är hörseln som har gjort att man är eller under det senaste året har varit sjukskriven. I den här enkätstudien så har vi delat upp de som har svarat på enkäten i 2 grupper. Den ena gruppen är ju de som är sjukskrivna eller har varit sjukskrivna under det senaste året till följd av hälsorelaterad ohälsa. Och vi har jämfört deras resultat med en annan grupp som ju då inte är sjukskrivna. Och tittar vi lite på de här 2 grupperna så ser vi att i sjukskrivningsgruppen så ingår det 60 personer, medan ungefär 410 personer ingår i den gruppen som inte är sjukskrivna. Och anledningen till att jag skriver cirka, det beror på att det varierar från fråga till fråga. En del har inte besvarat alla frågor helt enkelt. Det är något fler kvinnor som är sjukskrivna än vad det är som inte är sjukskrivna. 64,4% är kvinnor i sjukskrivningsgruppen, medan 51,1% är kvinnor i den gruppen som inte är sjukskrivna. När det gäller om man har hörapparat eller inte så är det liknande siffror. 74,5% har hörapparat i sjukskrivningsgruppen och 73,7% har hörapparat i den gruppen där det inte finns sjukskrivning.
Vi ser också att det är ungefär liknande användningsgrad av hörapparater. 47,4% använder 2 hörapparater dagligen i sjukskrivningsgruppen och 39,9% använder 2 hörapparater dagligen i den gruppen där man inte är sjukskriven. Det vi möjligtvis reagerar lite över, det är att det är ganska få generellt av de här som har besvarat enkäten som har det vi kallar för arbetshjälpmedel. Det är bara 36,7% i gruppen som är sjukskrivna och 25,4% i den gruppen som inte är sjukskrivna. Vi har delat in vårt material i 3 ålderskategorier och när vi tittar i den gruppen som är sjukskrivna så ligger de flesta i ålderskategorin 30 till 54 år. 48,3% av de som har svarat ligger i den gruppen. Den gruppen är något mindre i den gruppen som inte är sjukskrivna, där är det 32,8%. Generellt har båda grupperna, när man har fått ange sin högsta avslutande examen, så har många angivit att man har högskole- eller universitetsexamen. 36,7% i sjukskrivningsgruppen och 28,9% i den gruppen där man inte är sjukskrivning. Men då ska man komma ihåg att idag så är det ju väldigt många yrken i vårt samhälle som kräver en högskole- eller universitetsexamen. Så att det är en stor andel av Sveriges befolkning som också har den typen av examen. Om vi bara gör lite korta jämförelser så kan vi säga att det är 3 saker så där som skiljer de här grupperna åt. Ja, dels är det ju färre som är sjukskrivna naturligtvis, men sjukskrivningsgruppen har lite fler kvinnor och man befinner sig också i sjukskrivning när man ligger i det här mellansegmentet i ålder, 30 till 54 år. Vad är det då vi har gjort? Jo, vi har försökt att hitta det vi kallar friskfaktorer. Och det gör vi genom att vi jämför de här 2 grupperna med varandra. Vi jämför deras svar. Och vi har använt en metod som innebär att vi egentligen letar efter samband och mönster mellan olika variabler. Och de här mönstren kan man säga, sambanden, de visar sig som faktorer för oss. Men det är vår uppgift som forskare att faktiskt tolka vad de här faktorerna består av eller vad de betyder. Och den här tolkningen den gör vi utifrån vår kunskap om hörselnedsättning och dess konsekvenser och arbetslivsforskning. Vi har identifierat 6 faktorer som vi är ganska övertygade har någonting att göra med friskhet eller att man kan faktiskt vara i arbetslivet och därmed få ett hållbart arbetsliv. Vi tror inte att de här faktorerna förekommer en och en, utan vi tror snarare att det är ett komplext samspel mellan de här 6 faktorerna. Och de här 6 faktorerna de handlar om psykisk påfrestning, de handlar om arbetsförhållanden, de handlar om hörselkrävande arbetssituationer. De handlar om kognitivt krävande arbetsuppgifter. Det handlar om hörselrelaterade hälsobesvär och det handlar om fysisk smärta eller värk. Jag tänkte att jag ska prata lite grann om de här friskfaktorerna. När vi gör jämförelser mellan de här grupperna så ser vi ett ganska tydligt mönster där de som inte är sjuka har en väsentligt mindre påfrestning eller psykisk påfrestning i sin livssituation. Det vill säga att man har mycket mindre ängslan, oro och ångest. Att man har en ganska hög tilltro till sin egen förmåga och sin egen kapacitet att utföra saker. Att man inte är särskilt ängslig eller oroligt lagd som person. Man har bra relationer med närstående och man har inte speciellt mycket koncentrationssvårigheter eller sömnsvårigheter. Man värderar också det allmänna hälsotillståndet som bra. Man har också en bra balans i vardagen mellan arbete och fritid och man får dessutom vila och återkoppling i sin vardag. Alla de här aspekterna tillsammans kan man nog benämna som psykisk påfrestning och det är väldigt tydliga resultat vi har. Inom forskning så pratar vi ju ofta om signifikans mellan olika saker. Och signifikans det handlar ju egentligen om hur sannolikt det är att det resultat du har
är giltigt? Det vill säga, är det slumpmässiga resultat eller är det verkliga resultat vi ser? Och när det gäller alla de här friskfaktorerna så är det väldigt tydligt för oss att det är starka signifikanta samband mellan de här grupperna, vilket gör att vi kan vara ganska säkra på att det här inte är slumpmässiga resultat. Den andra friskfaktorn som vi har identifierat, den handlar om goda arbetsförhållanden. Här handlar det till exempel om att man har stödjande arbetsförhållanden, man har stötta och bra kamratskap med sina arbetskamrater. Man upplever att det arbete man utför är meningsfullt. Man har en ganska hög självbestämmande grad i arbetet. Man är också nöjd med den lön man har i förhållande till det arbete man utför. Man har stöd ifrån sin chef och man upplever ofta att den kompetens som man har tas tillvara i arbetet. Det ser vi också väldigt tydligt att det som är skillnad mellan de här grupperna, det är ju att är man inte sjukskriven så tenderar man att ha goda arbetsförhållanden. Jämfört med de som är sjukskrivna då, som ju då har sämre arbetsförhållanden. Så just det här med själva arbetsförhållanden verkar också vara en viktig faktor. Den tredje friskfaktorn som vi ser, det handlar om att det arbete man har ska vara lagom hörselkrävande. Det handlar om att man inte ska behöva använda hörseln i så stor utsträckning i sitt arbetsliv eller i de arbetsuppgifter som man måste utföra. Hörselkrävande arbetsuppgifter, det skulle ju kunna vara att man måste lokalisera ljud i sitt arbete. Till exempel en förskollärare som måste identifiera vart barngråt kommer ifrån. Det är ett tydligt exempel på det här med att kunna lokalisera vart ljud kommer ifrån. Eller en rörmokare som slår på rören för att kunna identifiera om de är hela. Det är ett exempel på att man måste kunna särskilja mellan olika ljudtyper i sitt arbete. De här arbetsuppgifterna som jag är ett exempel på, det är ju sådana som kräver att du har en ganska god hörselförmåga. Och det ser vi också här att när det gäller de som är friska, alltså friska i den bemärkelsen att man inte är sjukskriven, så har man en lagom hörselkrävande arbetssituation. Man behöver inte använda hörseln hela tiden, men man måste använda den ibland. Den fjärde faktorn som vi betraktar som en friskfaktor, det handlar om att de som är friska, de verkar ha färre kognitivt krävande arbetsuppgifter. Och ni som lyssnade på Jerker Rönnbergs föredrag om kognition, ni kanske vet att kognition det handlar ju om mentala förmågor, mental kapacitet kan man säga. Och det kan handla om saker som informationsbearbetning, att man ska kunna hålla koncentration. Det handlar om arbetsminne, det vill säga att man ska kunna hålla saker i minnet samtidigt som ny information tillförs. Det vi har sett det är att det vi kallar för, eller det man anger som kognitivt krävande arbetsuppgifter, det är till exempel krävande problemlösning och hög grad av koncentration. Har man den här typen av inslag i sitt arbetsliv så tenderar det att vara lite utslagande. Vi ser att de som är friska, det vill säga de som inte är sjukskrivna, de har i mycket lägre utsträckning kognitivt krävande arbetsuppgifter. Den femte friskfaktorn som vi ser, det handlar om hörselrelaterade hälsobesvär. Många av er känner säkert igen att det finns en hel rad hälsobesvär som är kopplade till hörselnedsättning. Det handlar ju till exempel om tinnitus, men många upplever också huvudvärk. Det finns också många som vittnar om ett fenomen som man kallar för ljudtrötthet. Det innebär alltså att man blir uttröttad av att lyssna på ljud. Det ser vi också i den här studien att är man sjukskriven så har man väsentligt större problem med hälsobesvär. Och de som inte är sjukskrivna, de har väsentligt mindre hörselrelaterade hälsobesvär. Och när det gäller den sista friskfaktorn som vi tror är viktig för att få ett hållbart arbetsliv så handlar det om fysisk smärta eller värk. Och det är framförallt värk i skuldror, nacke och axlar som är utslagsgivande här. Är man
inte i sjukskrivning, då tenderar man att ha mycket mindre värk och fysisk smärta än om man är sjukskriven. Och de här 6 faktorerna som jag har pratat om nu, som jag sa tidigare så tror vi att det är ett komplext samspel mellan de här. Man kan nog inte säga att det är en av de här faktorerna som gör att man blir sjukskriven. Utan det är nog snarare så att är man frisk så är det ganska mycket saker som gör att man är frisk. Man har en sund arbetsplats och det finns en hel del individuella faktorer som också har en positiv inverkan på huruvida man ska ha ett hållbart arbetsliv eller inte. Till sist tänkte jag att jag skulle prata lite om vad man själv kan göra för att öka chanserna till ett hållbart arbetsliv. Det första jag vill säga, som kanske många av er tycker är uttjatat, men det handlar faktiskt om fysisk aktivitet. Vi vet inom forskning inom många områden att fysisk aktivitet verkar skyddande mot psykisk ohälsa. Det kan också förebygga psykisk ohälsa. Vi vet också att fysisk aktivitet ökar cirkulationen i kroppen, vilket ju också kan ha en gynnande effekt om man har smärtproblematik eller värkproblematik. Så att en fysisk aktivitet är någonting som man verkligen ska förorda när det gäller att få ett hållbart arbetsliv. Det andra, det är ju att om man har värk eller smärtproblematik så behöver man söka fysioterapeut eller liknande. Och idag behöver man ju ingen remiss för att göra det, utan man kan söka direkt. Det är jätteviktigt att få bukt med såna här saker. Man ska komma ihåg att det är väldigt tröttande att ha smärta. Så att försöka att minska smärt- och värkproblematik är jätteviktigt. Man behöver också se över livssituationen. Vila och återhämtning är viktigt för alla människor, men det kanske är speciellt viktigt när man har en hörselnedsättning och där man behöver anstränga sitt hörselsystem för att kunna lyssna och förstå. Så att faktiskt planera in det i sin vardag är en viktig aspekt. Man behöver också fundera över sitt lyssningsbeteende generellt sett. Man behöver tänka att man ska spara energi, och kanske sparar man energi genom att dra ner på lyssnandet. Man kanske ska tänka att man ska aktivt välja när det är viktigt att höra, och när det inte är viktigt att höra, då kan man istället vila öronen. Och det här är en strategi som också många i klinik har vittnat om har varit framgångsrikt för dem, för att man ska få mer ork och energi. Har man sömnproblem så ska man också söka hjälp för det. I Sverige har vi jättebra behandling mot sömnproblematik, och den behandlingen är utbredd över hela landet. Så det är också viktigt att få ordning på. Om man inte sover så får inte heller kroppen den här naturliga återhämtningen och vilan som ju är jätteviktig. Man ska se till att om man har hörapparat och andra hjälpmedel att de faktiskt fungerar optimalt och att man faktiskt vet hur de ska användas. Det är en viktig förutsättning. Idag betraktar vi hörapparater och andra hjälpmedel som kanske är kompatibla med hörapparater som en väldigt basal del i rehabiliteringen. Det måste fungera. Fungerar inte det här, då blir det jättestora problem. Hörselrelaterade arbetshjälpmedel kan optimera hörandet. Har man inte det så kan det vara idé att undersöka om det är någonting som är viktigt för just dig. Man kan läsa om arbetshjälpmedel på både Försäkringskassans och Arbetsförmedlingens hemsidor. Man kan också få hjälp om att fundera och diskutera och prova ut det. Och idag så är det ofta privata företag som man kan ta hjälp av för att lösa de här problematiken. Försök få till goda relationer till nära och kära. Det är en viktig del i det generella måendet, och det har vi också sett har en betydelse när det gäller den psykiska belastningen. Har man god relation till nära och kära, då minskar den psykiska belastningen.
När det gäller arbetsuppgifter och arbetsplatsens utformning så finns det också mycket att göra. Man ska tänka på att arbetsgivaren har ett ganska stort arbetsmiljöansvar för den enskilde individen. Och jag tycker också att man ska diskutera med sin arbetsgivare om det är så att man till exempel kan förändra något när det gäller arbetsuppgifter. Kan man få mindre kognitivt krävande arbetsuppgifter och också mindre hörselkrävande arbetsuppgifter? Man ska ju komma ihåg att de flesta arbetsgivare är ju väldigt intresserade av att det ska bli en bra arbetssituation, därför att det är betydligt billigare än att ha anställda i sjukskrivning. Se över också om det går att vara mer flexibel rörande till exempel arbetstid eller var man arbetar. En del föredrar ju hemarbete, som många har ju fått prova på det nu under covid-epidemin, men inte alla. Och en del tycker att det fungerar bra, andra tycker inte. Det beror lite grann på vad man arbetar med. En del laborerar med arbetstiden och har ändrade arbetstider som också passar energi och orken bättre. Det är också sådana här aspekter som man kan fundera på. Och till sist, säkerställ att du har goda arbetsförhållanden, att du har en frisk arbetsplats. Vi vet ju alla och har hört talas om att det finns sjuka arbetsplatser. Befinner man sig i en sjuk arbetsplats och känner att man inte kan göra någonting för att förändra situationen, byt jobb. Det är mitt absoluta råd för ett hållbart arbetsliv. Med det vill jag säga tack för uppmärksamheten, tack för att ni lyssnat och tack för att jag fick prata för just er.